Ja, tjena och välkommen till en ny video. Idag så befinner vi oss äntligen i Bolsens egna skogskärna. Så nu ska vi försöka jakten på vilda öringar igen. Och vi vet ju att det har varit kallare vinter i år och det har tagit längre tid för vattnet att bli uppvärmt. Men vi tror i alla fall på att vi kan i alla fall fånga vår första vilda öring för i år. Idag i alla fall, så häng med! Mina förhoppningar för dagen? Ja, jag kommer gå ner här, ta en öring direkt. Kappa, jag kommer ha det tufft som vanligt. Men jag tror han också kommer lyckas få en idag. Det är grymt väder. Det är bra årstid. Nu på våren. De är hungriga efter vintern. Nu kommer vi med våra nya grejer från Fritid och Vildmark och ska ta dem helt enkelt. Så jag är riktigt taggad. Hoppas ni också är taggad. Så jag säger bara så här. Ta er något gott att dricka. Och mys ner i sängen eller soffan. Och häng med på vårt äventyr. Och se när vi drar stora öringarna. Vi märker ju när vi går nu mot vattnet här, att det blåser ganska mycket. Då säger Kasper, gud vad det blåser. Men då säger jag, ja det blåser, men det blåser hitåt. Det betyder att all småfisk och krypsånt, det finns i den här viken. Och vart tror ni öringarna står då? I den här viken. Dessutom blir de inte lika skygg när det är blåsigt. Ja, jag hade tänkt att börja fiska med en klassisk spinnare, kopparspinnare från Fritid och Vildmark, 14 gram. Och den här vet jag levererade förra sommaren, så jag tror stenhårt på den här. Så nu ska jag ta dem. Nu vart det ju bra vind. Ja, ställ dig där du. Så tar jag de här. Jag tror faktiskt att det kommer att smälla här. Jag har den känslan. Har du en? Är den fin? Ohohoho, Kappe! Va, vilken fining! Skojar du eller? Nej men Kappe, min broder. Jag kommer. Åh, vilken öring. Ja, och precis då jag byter från spinnaren till baitboxbomben. Ja, då smäller den här på ganska långt in vid land. Så det blev en kort fight, men otroligt fina färger och ja, närmare halvkilo i alla fall, så otroligt fin öring. I alla fall grymt fin första vildöring det här året för mig i alla fall. Ja. Ja, och idag så fiskar vi med ett Daiwa haspelspö från Fritid och Vildmark, 15-50 gram. Och det är grymt skönt gung i spöet, så att du känner väl när du har en fisk på. Och det är riktigt kul att fightas med de här vilda öringarna på det här Daiwa spöet från Fritid och Vildmark. Ja, där! En öring! Nej! Hyfsa! Ohohoho, kolla hörni! Kolla Kappe! Väldigt fin öring. Nu ska jag försöka släppa tillbaka den här. Sådär ja. Och vi kommer även länka hela den här fiskekombon nere i beskrivningen. Så in och checka och sen så beställer ni hemmet och ut och testa. Och glöm inte att använda Bollsta fiskekoden som ger dig 10% rabatt. Så får du lite billigare pris på den här fiskekombon på Fritid och Vildmark. Och även andra fiskeutrustningar, så
Nu tycker jag vi går ner till sjön igen och drar ett par till öringar. Och så kanske de gömmer sig under stenarna. Men de brukar göra det, hålla sig till vid stenarna. Kolla här nu. Nu kommer jag kasta nära den där klippan och det kommer innebära en fisk. Jättekonstigt, men... Pappa är het idag, vart är den? Den här är ju lika fin. Alltså vi hinner inte ens börja fiska igen så. Den är kappe finare. Den är finare, kappe. Det är ju fan livsfarlig då. Den är finare, kappe. På bomben. På bomben. Alltså den har levererat idag. Precis i land igen. Så titta vilken fin fisk. Det är helt magiskt, kappe. Ja. Alltså den här är riktigt fin. Ja. Ja, nu hann jag bara dra två kast till sen så. Smackar den här fina öringen på det. Ja, det är återigen en riktigt fin fisk. Och, ja, den här är lite större än den andra, men det är otroligt fina fiskar att fighta sig med. Men den här ska också få simma tillbaka, så nu släpper vi tillbaka den och tar en tredje. Kaffe! Såja! Vilken kväll! Åh! Oh, där hade jag en! Där hade jag en! Kolla virven! Visst är det? Nej, jag ska ta den! Det är min! Alltså, vad gör du? Men kasta då! Jo, men får jag ta den eller? Hade den? Den var stor. Var den? Den var jävlar. Jag stod och kollade upp. Helvete. Håller vi på att packa ihop för ikväll. Vi har ju fått ett par fina öringar, så vi är ju otroligt glada ändå. Vi kommer att somna skönt i natt, så tack för att ni kollade på den här videon och glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hörs! Jag tänkte att han måste hugga alltså, från sidan.